Nu måste vi sälja fotbollsspelare. Och hur gör vi det? Jo, det är att spela dem. Det är ett gap nu. Det är ett ganska rejält gap. Förut var vi de första utmanarna till Malmö. Men nu är det ett rejält gap till Häcken, Malmö, Djurgården och Elfsborg. Till viss del Hammarby. Mm. Och det här gapet måste AIK ta igen. Och hur gör vi det? Det är genom att sälja fotbollsspelare. Vi vet att vi har tv-avtal. Det är lågkonjunktur ute i världen. Ett tv-avtal som ska förhandlas om 2 år kommer bli mycket sämre. AIK är i behov av att sälja fotbollsspelare mer än någonsin. Vi värvade massa etablerade spelare i somras. Vi har en bra etablerad grund, spelare på kontrakt.